idag har med mig Maria Wärnsäter, författaren till den här vackra boken Alien. Fokuserar lite grann på handlingen i den här fantasin, och det är ett helt fantasydrama egentligen som kommer sträcka sig över 3 böcker, varav Alien är den första. Amen. Vill du berätta lite, Maria, vad boken handlar om? Absolut. Alien är egentligen ett high fantasy-äventyr på grund av att det är det omfattande världsbygget som ni har i fantasyromanerna. Det är magi, det är, jag ska inte säga mirakel, men det är magiska element. Samtidigt som den är väldigt, väldigt relaterbar och verklighetsnära. Alla hittar någonting som man känner igen sig i boken, eller alla som återkommer till mig i alla fall. Att den har ju både vänskap, den har kärlek, den har framförallt hopp, ska jag väl säga. Och sen så är det ju mörkare element där. Ja. Alltså det är fattigdom, det är förtryck, det är rasism och det är död. Sjukdom ska jag väl säga att det är fokus på också. Så att det finns liksom någonting för alla. Gillar man mörker, gillar man ljuset, gillar man hoppet, gillar man att vara lite förkrossad. Jag har hört att det har rullat några tårar, har det gjort. Jag vet att väldigt många människor som läser din bok faktiskt hittar någon karaktär som de känner igen sig väldigt mycket i. Det också. Det finns någonting för alla. Det finns någonting för alla. Ja. Du har en uppföljare på gång. Vad heter den? Stjärnfödd heter den. Och om allting går enligt planen, det är inte spikat i trä, men om allting går enligt planen så kommer den vara ute nästa år. Nästa höst får vi se fram emot den. Så det är del 2 i den här trilogin om själva världen Dorothea då. Kan du berätta någonting om din huvudkaraktär? I Sondra heter huvudkaraktären. Boken är skriven i ur hennes ögon. Man får uppleva allting samtidigt som i Sondra, och alla de här världens hemligheter får man reda på samtidigt som i Sondra. Och då blir det den här mysteriekänslan av det hela. Det är mycket hemligheter. Man undrar hela tiden hur ska det här gå. Det är många pusselbitar som ska falla på plats. Men i Sondra, hon är en väldigt envis ung tjej, stark kvinnlig karaktär. Hon är beredd att göra precis allting för sin lillebror som är dödligt sjuk i en lungsjukdom. Och det finns ingen läkare i staden där hon har vuxit upp och befinner sig i stället som kan hjälpa Gabriel, som han heter då. Det är hopplöst, säger de. Men Isondra vägrar ju upp hoppet och beslutar sig för att ta till lite drastiska metoder för att se om det verkligen är så hopplöst som de här läkarna vill få det att framstå i Sent. Och då måste hon göra någonting som ingen annan gör. Precis, att den här staden som hon har vuxit upp i är ju full av förtryck. Det är tyranni på sätt och vis. Det är fattigdom, det är sjukdom. Det är, tänker en väldigt, väldigt trång 1800-tals stad. Men en väldigt, väldigt hög mur runt. Så man kan inte flytta muren bara för att det kommer fler människor. Så att bebyggelsen är jättetrång och det är elände och det är misär. Men det finns också ett förbud mot att lämna staden. Så det är lite kontraproduktivt. Men hon, genom att hon träffar en annan karaktär som kallar sig Panten, så får hon en väg ut genom Sent som inte är en väldigt, väldigt hemlig väg, ska jag säga. Och hon bestämmer sig för att jag ska göra den här resan. Och det är ett sånt svårt beslut att fatta, för att hon ger sig ut på helt okänd mark. Att hela hennes liv så hon fått förklarat för sig att världen på andra sidan är hemsk, den är grym. Det är barbarer som bor i Elysium, som det heter, och andra riket på den här kontinenten. Det är horribelt helt enkelt. Man ska hålla sig borta därifrån. Men hon känner ändå att hon är, hon är beredd att göra precis allting för sin lillebror. Och det är, så man får följa med henne och hon tar den här risken också. Och det visar sig att ingenting är egentligen som hon har trott. Nej! Det är ju, varje mynt har ju 2 sidor. Och samtidigt som mycket av det här som man har fått höra kanske på sätt och vis stämmer. Så när hon får uppleva allting med egna ögon och får bilda sin egen uppfattning, så jag kan bara säga att det blir väldigt, väldigt färgiga kontraster. Väldigt färgiga kontraster. Det här är en jätteintressant fantasy med mycket djup, mycket att vara människa och vad det innebär. Som alla andra fantasyböcker så innehåller den också gott och ont. Men det är inte svartvitt. Nej, och det är det som är så
jag försöker belysa väldigt att det är aldrig svart eller vitt. Världen är inte det, varken våran värld eller den här världen eller någon annan värld för den delen. Det är så mycket gråskala emellanåt. Jag menar, man kan inte dra alla bröstnare, man ska inte ha förutfattade meningar. Alltså fördomar är skadliga. Och när du skrev den här boken så var du själv väldigt djupt nere. Och det var det du föreläste om igår. Men jag vill ändå att du kanske berätta lite grann igen, för att titeln vi har nu på det här föredraget du hade igår var ju just Alien född i mörkret för att kunna se ljuset. Ja. Och det var väl egentligen under min allra lägsta period i mitt liv. Jag har stött på en del motgångar, jag har haft det tufft hela min uppväxt, hela min ungdom och hela mitt vuxenliv, ska jag säga. Att det har aldrig varit lätt. Och det var väl egentligen när jag fick ett väldigt, väldigt tungt sjukdomsbesked 2013 och de inte riktigt visste om jag skulle överleva eller inte, som jag blev sjukskriven på obestämd tid. Jag hade haft hjärtinfarkter, jag var 24 år gammal. Mitt hjärta var jätte illa därhän. Det fanns liksom, läkarna gav mig väl 25% överlevnadschans. Så under den här sjukskrivningen så satte jag mig ner och omvärderade så väldigt, väldigt mycket i livet. Att jag omvärderade hela livet. Vad jag själv ville göra, vem jag ville vara, vad jag stod för. Allt det här som är viktigt egentligen. Fick jag sätta mig och omvärdera, och det var ju först då som jag kunde se ljuset i allt det här mörkret, att jag såg en chans att få börja om från början och forma mitt eget liv och få bygga upp det jag vill göra och få vara den jag vill vara. Och det var ju samtidigt under den här sjukskrivningsperioden när jag inte hade speciellt mycket att göra som jag satte mig ner och började skriva i det. Och jag trodde väl aldrig att det skulle bli en bok i början, det var aldrig mitt mål, det var inte ambitionen. Utan den ambitionen växte fram under vägen. När jag insåg att jag har nog ganska bra material här, så blev ju målet att skriva klart den, och sen blev målet att få den publicerad. När du fick faktiskt nästan till en dödsdom, hur gammal var du då, Maria? 24 år, sa jag. 24 år gammal. Och att vara 24 år och inte veta om man ska leva eller dö, det är klart att det gör att man måste fundera på vad gör jag av mitt liv, vad har jag ens något liv och vad gör jag i så fall innan. Du är jättetapper och du har kämpat jättehårt. Jag vill tro det. Har du något tips till andra människor som är ganska djupt nere och har svårigheter i livet? Alltså det är egentligen att det sista man får göra, det är att sluta drömma. Du måste fortsätta drömma. Hur mörkt den blir, fortsätt dröm och fortsätt jobba för drömmarna. Visualisera målet, det är så himla viktigt för att inte falla ner och bli helt apatisk, ska jag säga. För att inte ge upp allt så behöver man drömmar. Man behöver hopp, framtidshopp, man behöver tro på sig själv. Och bygga ett självförtroende, och det gjorde egentligen jag genom skrivandet. Att jag insåg att jag nog var ganska okej på det här ändå. Att jag hade ganska bra grejer. När jag gick tillbaka och läste igenom manus innan jag hade skickat in det och så då, så insåg jag, eller jag kunde slås av den här tanken att vadå, är det jag som har skrivit det här? Det här är jättebra! Och jag lovar alla ni som lyssnar nu att Eivin är jättebra. Personligen som förläggare är jag inte så förtjust i fantasy. Vilket känns konstigt att sitta och säga här kanske. Jag har en annan fantasyförfattare i förlaget som skickade sitt manus till mig, och jag sa nej, alltså jag ger inte egentligen ut fantasy, men jag kan väl ändå läsa. Och jag läste, och han har gett ut 2 böcker på förlaget i fantasygenren. Och jag ger ut fantasy på det här förlaget om det är i typ av Alien som tar upp mänskliga dilemman, som får människor att kanske tänka till och hjälpa människor att växa och ta sig ur problem. Ja, då är jag villig att ge ut fantasy. Så att jag tycker jättemycket om din bok. Du har tagit upp mänskliga dilemman i fantasyform på ett fantastiskt bra sätt, Maria. Tack så mycket. Jag blir nästan lite rörd. Ja, men det har du. Jag är jätteförtjust i Alien, det måste jag ju säga. Och jag har själv letat med mig jag i den här boken, och jag tror alla som läser Alien kommer fundera på vem är jag? För att man känner nästan att man är med i den här boken. Det är faktiskt någonting som många har sagt till mig som har återkommit med feedback. Att det känns ju som att man är där, man är med de här karaktärerna, man upplever allting samtidigt som vissa andra. Man är som en fluga, man är delaktig, fluga på väggen liksom hela tiden, att det utspelar sig
verkligen som en film i huvudet för alla. Och karaktärerna är väldigt relaterbara och de flesta, jag ska väl inte säga alla, men de flesta karaktärerna är ju väldigt otäckta också. Folk säger att jag skulle vilja vara vän med dem här liksom. Att jag skulle vilja vara i det här gänget. Det är drömskt. Man vill vara med och man är med väldigt mycket, men man är ju med i huvudet. Man vill skulle ta ett kliv och vara med på riktigt. Ja, ja. Det är det de vill. Ja, det är det man vill. Maria har fått jättebra feedback på sin bok. Jag tror att vi kommer höra mycket talas om Maria i framtiden här. Och vi ser fram emot både tvåan och trean. Jag tror också att vi ska... Jag tänker Maria kan bli en mycket duktig föreläsare också. Det hoppas jag att du får komma ut och prata och hjälpa människor som är långt nere att se ljuset som du gjorde och våga och drömma och hoppas och göra någonting av det. Jag tackar dig jättemycket Maria för att du kom hit. Tack så mycket själv.